Ja, ja. Nej, det går inte. Du tar det. Ja, jag är inte rädd för det. Jag ska ha den nu. Maskat den här. Vi gjorde 2 mål på dem. Om du får hjälpa till att filma. Vem var det långa skottet? Var det du? De Ella måste sulla. Det är första målet. Ja. Jävlar, jag bara såg det. Jag åkte mitt huvud. Jag bara... Du vet att mitt huvud där. Jag såg inte. Jag såg bara att det träffade ribban. Det var den här. Nej, men alltså du träffade en hand. Ja. Ja, det är... Men det är fan... Det går så jävla fort. Jag såg inte. Jag skulle passa ut. Jag hoppar och drömmer. Hur har ni spelat? Ja, hur har ni spelat? Nej. Du kör med norska. Du har kittet på tiden. Du har kittet på tiden. Ja, Theo. De var inte de bästa. Vill du ha musik vare sig du vill eller ej? Jag hade passat. Jag sagt ju bara här. Men du skulle också.
Feel free to eat. Oj. Ja, du ska spela. Du ska gilla. Du får få lite höjd på det. Vi tar lite höjd på Anton, Oliver, ska inte ni spela? Oliver ska inte spela. Nej, de har Anton, du ska spela. Vi ska göra 90 år på början. Spela! Anton, du ska spela! Anton, Oliver. Ja, nu ska jag spela. Väldigt avsiktligt farligt. Sista sekunderna, kom igen. Va? Du kan ha ganska utrymme att man inte var här. Du vrider på den här. Ja. Och sen klickar du på den knappen när matchen är slut. Ja. Ja. Sjukt att han fick in den där. Det trodde jag inte. Hon var en snurringsvamp. Vart är den? Vill du ha den eller? Svamp. Eller jag kan ta den. Svamp. Falla inte kasta över den. Jag tror att min mamma har tagit bort den. Ja. Jag har bollen. Ja. Jag kastar i mitten. Ja. Han hade det först. Är du seriös? Anton. Nummer 3 som
Skulle jag kunna få min vattenflaska, den vit svarta, inte genomskinliga? Låt tiden gå! Det finns hem sen.